Robert Johansson, tävlingsledare för Laponia Triathlon. Berätta lite om årets bansträckning. Ja, den skiljer sig en hel del från förra året. Simningen är fortfarande densamma som man simmar i Vassara träsk. Men sen cyklingen har vi fått ändra i år och det är en del vägarbeten på den förra bansträckningen. Så cyklar man istället först en slinga upp till Tjotjas där det är en del uppe på vägen och en del kuperat. Sen tillbaka samma väg och sen blir det till Nattavara, ett samhälle som ligger utanför Gällivare. Och där är vägen helt nyasfalterad så det blir kanonasfalt att köra där. Så tillbaka samma väg igen och de har fått ihop 18 mil. Och sen så har man växling och målgång på Hällnestadion, skidstadion här vid Dundrens fot. Och man springer därifrån och då inleder man med att springa upp på Dundret. Så det är en ganska utmanande start. Men man tar egentligen alla höjdmeter där i början, första 10 km av loppet. Och sen resten är en del helt varierad löpning med löpning på Rallastigen som är en gammal vandringsled som går mellan Gällivare och Porjus. Så på det hela taget så blir löpningen mycket mer varierad än tidigare år, vilket jag tror att man kommer uppleva det som en enklare löpning på det sättet faktiskt, även fast det är fler höjdmeter än tidigare. Om man ser till själva tiden och så vidare så tror jag att cyklingen kommer kunna gå snabbare i år. Och löpningen kanske lite långsammare, men på hela taget blir nog tiderna jämförbara med tidigare års bansträckning. Varför tycker du att man ska komma och köra Laponia Triathlon 2018? Ja, det finns ju många skäl. Vi har ju haft många deltagare från tidigare år som är supernöjda. Och den bansträckning vi har i år tycker vi på många sätt är ännu bättre än tidigare. Man får en jättefin bana som ligger nära Gällivare centrum. En klar dag så ser man ända bort till Kebnekaise och Sarekmassivet. Fastän den är liksom ute i vildmarken och man är uppe i fjällterräng uppe på Dundret så har man närheten till Gällivare och en ganska koncentrerat område med växlingsområden och målgång. Så vi tycker att det är en väldigt varierad och fin bana i år.